Välkommen till Folkhögskolepodden. Här reflekterar vi kring aktuella frågor för folkhögskolorna och vi strävar efter att vara konkreta i hur man kan utveckla och skapa förändring. Samtalsledare är Anna Sjödin och Ingeberg Olafsson. Hej och välkomna till Folkhögskolepodden. Idag träffar vi Micke Cederback som är kursansvarig för fjällledarutbildningen vid Storumans folkhögskola. Och vårt tema idag är säkerhet i fjällen. Välkommen Micke, kul att ha dig här. Men tack så mycket, ja, tack så mycket för det. Och jag tänkte att vi hoppar direkt in i samtalet. Så för våra lyssnare och även för mig som är extremt novis, vilka är en fjällledares främsta arbetsuppgifter? Härligt, vi går direkt in på de heta potatisarna. Japp. Vad är det? En fjällledares främsta uppgifter är väl egentligen att erbjuda människor en säker och liksom trevlig vistelse i fjällmiljö. Skulle jag nog väldigt kortfattat säga att det är. Sen vad det är kan vara på väldigt många olika sätt. För det finns ju också mycket olika sätt vi kan röra oss på i fjällen. Men generellt så tror jag nog att de flesta anlitar en fjällledare för att få en känsla av trygghet, sällskap, värdskap. Och vilka är det som anlitar en fjällledare? Det är ganska olika. Det också då lite grann beror på vart man är och sådär. Men det hände ju någonting efter pandemin är väl egentligen min uppmaning. Att liksom förut så var det nog ganska mycket sådana som kanske har varit en del tidigare i fjällen. Kanske sådana som har liksom ett intresse. Det var mycket från liksom Sverige. Så. Men sen hände ju pandemin och den kom och då var det väldigt mycket. Då förändrades det lite grann. Så vilka vart då? Jo, men då kom ju liksom även sådana som inte har varit så nära fjälllivet förut. Alltså sådana som känner att de ville ta steget in. Och då kan det vara tryggt att göra det med en kompis att hålla i handen, så kan vi väl säga. Mm. Ja, så att stämmer det där jag läste att pandemiåret, att det fanns massa ny, snygg och bra utrustning att hämta gratis i fjällen? För massa som aldrig hade fjällvandrat tidigare åkt upp och så lämnade de kvar allting när de märkte att det var för svårt. Jaha, nu kändes det som att jag måste generalisera för hela fjällkedjan. Det kändes som grovt, men vi kan väl säga att det kom upp folk som kanske inte hade gjort så himla mycket, typ att prislapparna hängde kvar. Ja, alltså så kan det ha varit. Och sen inse att det här var inte riktigt min grej, eller de här var inte så bra, eller jackan höll inte. Det var ju till exempel ganska mycket rapporter från Kebnekaises fjällstation att man lämnar kvar tält liksom, som mer eller mindre som engångsprodukter och sådär. Så att man kan väl säga att det skedde i alla fall en förändring i och med pandemiåren. Det gjorde det. Och jag tror att det var väldigt olika från plats till plats. Men de ställen som är lätta att ta sig till, alltså där vi tänker att det finns järnväg eller flygplats i närheten, ja, det är ju lättare att nå för människor som kommer långt ifrån. Mm. Där tror jag att det var en stor skillnad. Mm. Vad fick dig att välja att bli fjällledare då? Du har ju varit det ett tag. Nu har jag ju hunnit passera något decennier. Min strävan, i alla fall då, var verkligen att jag ville verkligen jobba med kroppen på något sätt. Jag är utbildad brandman och lite annat, så att jag kände så här, men det här är ju det jag vill ha, min kropp som mitt arbetsredskap. Men jag har liksom också alltid haft en dragning till naturen och jag ville nog kombinera de där två. Jag ville kunna ha min profession ute i skog och mark. Och då kändes fjällledar normeringen som ett bra alternativ att få jobba i en fantastisk miljö. Som också kan vara lite utmanande, både psykiskt och fysiskt. Så att det var nog egentligen det som drog mig. Viljan av att ha ett fysiskt omväxlande jobb med naturen som arbetsplats. Ja, du var ju själv deltagare va? På fjällledarlinjen på Storumans folkhögskola innan du blev lärare på den. Helt riktigt. Jag fick ju äran att själv gå här i 2 år. Och sen så hann jag göra lite saker emellan och nu är jag tillbaks. Och
Jag är dessutom nu kursföreståndare, så jag är så här, är min cirkel sluten? Ja, jag är färdig. Nu vart det nirvana. Nej, men det är naturligtvis härligt att få se båda sidorna. Alltså att få uppleva också vad jag utsätter mina deltagare för nu. Det väl ger mig en stor förståelse för dem. Sen finns det saker som man alltid skulle vara förbättrar och förändrar. Men det, jag tror att i grund och botten är det bra att ha gått det själv. Mm, det tror jag. Ja, men vi började ju i det här med säkerhet, temat säkerhet i fjällen, och det har ju varit ganska mycket, uppfattar jag det som, problem och utmaningar för människor under senaste perioden, med att det har varit mycket olyckor både i svenska och norska fjällen, och även dödsfall har det ju varit. Vad tänker du runt det? Ja, men vad beror det här på, att den här utvecklingen som vi ser? Nu om vi börjar prata om de två specifika fallen, så tror jag nog det är ganska svårt att göra någon jätteutväxling ifrån och se vad de har gemensamt med varandra att göra. Men om vi backar lite grann, så kan vi väl återigen gå tillbaka till pandemiåret och säga, om det helt plötsligt föds ett intresse och det är mer folk i naturen, då är det ju procentuellt sett liksom möjlighet eller risken större att det kommer att hända saker. Och det tror jag vi har fått uppleva. Jag tror inte att de rapporter i alla fall som jag har kunnat samla in runt omkring är att om man tittar på fjällräddningen, som är de som den myndighet liksom som ligger under polisen och ansvarar då för räddning i fjällen, så har ju antalet liksom fall eller incidenter ökat. Men det är inte så att det har ökat med bara massa liksom låtsaslarm, utan det är ju fortsatt så att det kan vara adekvat hjälp som behövs. Så det är nog mer bara en effekt av att det är fler folk i rörelse. Det är min tolkning av det. Sen kan man nog säkert dra en massa lärdomar av det, men då behöver man nog kanske ha tillgång till en massa data in i det, liksom i specifika fall helt enkelt, för att liksom kunna i alla fall dra några djuplodade insatser. Men mer folk i terrängen kommer ju innebära att det är fler som kan utsätta sig för risker. Ja. Sen kanske vi då bör tänka på, hur gör vi för att bemöta det här? Hur ska vi se till att vi håller det här talet så lågt som möjligt? Mångt och mycket av det vi pratar om på den här utbildningen handlar ju om att inte sätta sig i en dålig situation. För det är ju många som ofta gör bara en massa saker, och sen helt plötsligt hamnar man i läget, oj, jag hamnar i ett dåligt läge. Medan vi vill då liksom tydligt från den här utbildningens sida säga liksom att nej, vi hamnar inte, utan vi sätter oss i de här situationerna. Och då gäller det liksom att identifiera de här röda flaggorna längs med vägen. Och det tror jag är någonting som, liksom, pratar vi gemene man, så är man ju generellt ganska dåligt insatt i dem. Så att utbildning är väl alltid ett bra svar i alla fall. Men jag tänker ju direkt på de här, det var ju två fall i alla fall i somras som uppmärksammades, men som var längre söderut och där folk verkar ha blivit uttorkade, fått någon form av solsting och då trillat av pinn, bland annat en känd läkare. Märker ni av sånt i de svenska fjällen då? Alltså det här att klimatförändringarna till exempel kommer snabbare än vad man har tänkt sig. Att sådana risker man kanske inte riktigt tänkte på för några år sedan nu är ganska uppenbara. Ja, det är väl det korta svaret på den frågan. Men jag gissar på att du vill ha mer än så, Ingeberg. Vad ska jag ta som... Jo, jag kan ta så här. Som konkret exempel så har ju vi alla här i Västerbotten nu under några år sett till exempel att det har ju varit fler tillbud i samband med isar. För isarna blir ju ganska kraftigt förändrade. Det kan man väl säga i alla fall. Helt plötsligt kanske de är väldigt tjock, men det kan också gå väldigt fort att de blir väldigt tunna. Är det så att man har bott i fjällen och alltid ungefär vecka 14 vittjat näten eller åkt den här sträckan i skoten och ser plötsligt går inte det? Ja, det är sådana typer av tillbud som har ökat. Alltså att den här förutsägbarheten har förändrats lite grann. Alltså vi måste vara lite mer på tåna. Det går inte riktigt att alltid bara göra som man har gjort. Men också att snön kan komma tidigare, den kan också komma senare. Det kan ju komma snö liksom även mitt på vintern eller på sommaren. Det är lite annorlunda, så är det.
Och när vi pratar om det på våran utbildning, om vad som komma skall och sådär, det är nog svårt att riktigt säga så mycket om det, annat än att man behöver nog vara mer förberedd åt alla håll. Och det är ett annat liksom tänk. Man måste förbereda sig på ett annat sätt helt enkelt. Ja, men det sista kring det är ju då en följdfråga, för att man pratar ju om att väldigt många turister kanske kommer, alltså från andra länder, från Sydeuropa och så vidare, kommer söka sig upp till den svenska och norska fjällvärlden. För att det är ett klimat man kan liksom vara i ute på somrarna när det kanske blir svårare i andra länder. Har du sett att det har redan börjat? Eller är det liksom kanske några år framåt i tiden? Det är klart det händer. Och vi vet, jag vet ju till exempel här nu bara i fjol vår var det väl, så låg ju snön här ganska länge. Och det gjorde att det kom ju upp folk som har haft, ja men vår länge, alltså haft nästan sommarkänslor. De åker upp hit och tänker att ja men nu tar vi med oss skorna ut och vandra så att vi hinner hela Kungsleden här. Men hos oss är det fortfarande 2 meter snö liksom på vissa ställen. Och det är klart att den här stora avståndet bara som vi har i vårat land skiljer otroligt mycket. Och skulle vi då börja koppla in liksom central och södra Europa, då är det klart att det här skiljer otroligt mycket. Vi hade ju ett tillbud här i vintras i Vindelfjällen där det var en man som hade tänkt att han ville gå en speciell sträcka utan att säga alldeles för mycket och liksom kunna avslöja den här personen. Så åkte han ju upp och tänkte att ja, men jag ska gå här mellan A till B och börjar då göra det och ser att det kommer bli lite kallt och det slutar med att det var ju nästan liksom 35-40 grader kallt. Varpå den här personen väljer ändå gå för att han har åkt väldigt långt. Och det är ju sån typ av turism som också är lite svår. Det är klart att de ska få ut så mycket som möjligt av sin vistelse när de äntligen har tagit sig hit. Det är den här långa sträckan. Men det får liksom inte ske på vilka risker som helst. För det slutar ju med att det var flera av fjällräddarna som också kom hem med frysskador. Så att det är klart att det kan komma mycket folk hit som har en annan bild eller andra referenser. Som kan vara duktiga på friluftsliv visserligen, men en annan typ av friluftsliv. Det är klart att vår svenska fjällkedja är unik och man behöver ha lite koll på den. Ja, så är det nog. Och i det fallet så hade ju en fjällledare kunnat vara ett alldeles exemplariskt liksom, stöd och säga och komma in med sin kompetens. Men vad ska man, hur ska man tänka då om man nu liksom har gjort sig nyfiken på det här och kanske inte har den där vanan eller kunskapen sedan tidigare? Hur förbereder man sig för en fjällvandring på ett bra sätt som du ser det? Vad skulle du säga liksom, om du skulle ha en kurs för ett gäng som ska ut? Vad lär du dem då? Som kommer ifrån hela Sverige, med ringa erfarenhet. Är det ett sånt scenario du pratar om? Ja, jag tänker att det är liksom de här som du lite initialt pratade om, som där det har väckt sitt intresse och så kanske man vill ge sig ut. Ett gäng stockholmare kan vi säga. Nej, det kan vi inte säga. ja, då ska vi se. Vad vill man säga till dem? Ja, men till början med så skulle jag nog vilja att man liksom läser på lite grann. Och där finns ju, nu ska vi se här, Fjällsäkerhetsrådet har ju en ganska bra hemsida. Där de är en av dem som verkligen samlar kompetens ifrån branschen och ser till att försöka kommunicera ut det till gemene man. Så Fjällsäkerhetsrådet är ju verkligen en sån hemsida som jag skulle kunna rekommendera för att lära sig lite mer om det här om man nu vill sitta hemma på sin kammare. Och där har de så att de delar in det. Till exempel här tar jag upp en länk som heter 6 tips för en trygg vandring i fjällen. Och sen finns det likadant då för vinter och sådär. Men det finns ju en del att tänka på, absolut. Och det som brukar vara liksom någonting som att sträva mot, det är i alla fall att sätta upp en målbild. Det tycker jag är viktigt att man gör. Är det så att man är flera som ska gå ut i fjällen så är det ganska bra att vi alla har en målbild som stämmer överens med varandra. Vill den ena gå ut på en botanisk vandring och den andra vill göra en topptursvecka så kommer de här inte riktigt kanske att liksom lira så bra ihop. Så skapa sig någon typ av målbild för att veta vad det är man ska göra. Bara där, då kommer man ganska långt för annars blir det snabbt lite spretigt. Vad är det vi ska göra helt enkelt? Ställa sig liksom frågan, vad är målet? När man sen då liksom har börjat snäva in det och säga att ja men okej, vi ska gå Kungsleden mellan mitt närområde då, Hemavan till Ammarnäs, 8 mil. Det finns stugor runt omkring. Då är det ju klokt att sen då börja tänka, vad
vad kan vi stöta på längs den här vägen och hur lång tid ska det ta och sådär. Och man kan ju göra det här väldigt, väldigt avancerat eller väldigt enkelt. Man skulle kunna gå från stuga till stuga och så vidare. Men att lämna ett färdmeddelande till exempel, det är en sån här basgrej. Det ska ju alla göra. Alltså, när ska jag gå? Vart ska jag gå? Och när förväntas jag komma hem? Och är det då så att man inte har hört av sig den här personen att ta, eller till avsett tid, då hör man ju av sig. Alltså man ringer fjällräddningen eller vem det nu må vara. Så det är väl en sån här, ja men jag tycker man ska samla ihop och ha en bra målbild allihopa och gå till rätt håll. Så att det inte blir liksom kanske någon konflikt eller motsättningar ute på tur. Och att man har ett tydligt färdmeddelande. Vill man sen göra det ännu enklare så är det ett tips att så här, lämna inte leden. Det finns ju kryssmarkeringar eller markerade stenar och sånt här. Det gör ju att risken för att navigera fel blir betydligt mindre direkt. Så det är också ett sånt där ganska snabbt bra alternativ att kunna lägga in. Karta och kompass brukar ju vara en sån här, det ska alla alltid ha med sig. Erfarenhetsmässigt så vet vi att det finns ju massor med folk som kommer ut och så säger jag har karta och kompass. Ja men vet du hur du använder den? Nej, men den är med. Och det är också klokt återigen det här med kunskap. Och kan jag använda den så då kommer den ju vara ett verktyg, annars kommer det ju vara en falsk trygghet. Och för att spinna vidare på falsk trygghet så har det ju börjat bli liksom mer och mer accepterat att ta med mycket teknik. Det finns ju GPS eller PBL som de heter också då, Personal Beacon Locator, alltså att man via satellit kan meddela sig ut eller då kalla på hjälp. Och det där är ju väldigt bra, men man ska komma ihåg att även om jag har kallat på hjälp så kan det ju vara timmar tills att hjälp faktiskt kommer. För innan det har tagit sig en fjällräddare 4 mil ut på fjället, i bästa fall kanske finns en helikopter i närheten. Så man får inte heller, hur ska jag uttrycka mig då, köphetsa falska tryggheter. Utan det gäller att liksom vara noga med att se till att återigen inte sätta sig i dåliga situationer. Men du började ju uppfatta det som lite också i det här med valet av plats. Alltså var man ska gå någonstans. Det finns ju många ställen man kan vandra på. Och vissa platser är väl liksom mer utmanande än andra som start att testa på. Vad ska man tänka på vad gäller det då? Ja men så är det ju absolut, och det är en bra poäng Anna, absolut. Det är klart att vi kan välja att gå på ställen som är mer eller mindre utmanande, absolut, beroende på vad vi vill få ut av turen. Så är det ju. Men det finns ju platser som är bättre och sämre. Finns det någon som är, men att hålla sig längs med Kungsleden, ja det gör ju till exempel att det är ganska mycket folk som går i närheten. Alltså att man skulle kunna få snabb hjälp om det skulle hända någonting, för att det finns människor runt omkring som kanske kan bistå. Det är ju till att börja med någonting som säger jag kan ta mig ut i fjällvärlden, men jag kan ändå göra det i närheten av stugor, jag kan göra det i närheten av andra människor. Så det är väl klart att vissa ställen är bättre än andra. Vissa vill ju också bara söka den här att komma till ett ställe där det inte finns någonting. Inga leder, inga master, inga människor, det ska vara tyst. Ja, det är klart att då har man ju andra förutsättningar, andra utmaningar som man ska vara väl medveten om. Ja, men man kanske måste tänka att det är liksom förflyttning stegvis, att man behöver börja i någon ände innan man ger sig ut på det sättet. Så kanske man tränar på någon annanstans där det är lite enklare förutsättningar, som du säger, att det finns leder som är markerade till exempel. För att du har ju många olika typer av belastning som jag ser det när man är ute. Det är ju liksom det där att hitta och att vädret kan vara svårt och så vidare. Men det är ju också att du ska bära saker och du ska ha rätt saker med dig och du ska äta och så vidare. Det är många olika delar i det man kanske inte ska ta alla svårigheter på en gång så att säga när man börjar. Men hur har du gjort det då, Anna? För du har ju blivit en ganska rutinerad fjällvandrare nu. Alltså du kom väl igång ordentligt där precis vid pandemin och liksom på riktigt hittade fjällvärlden, va? Och har ju börjat fjällvandra ganska mycket både med din make och med dina barn och sådär. Har du lagt upp det stegvis att du liksom blir mer avancerad eller hur har ni tänkt? Ja, alltså jag håller mig fortfarande på
ledad mark så att säga. Men ja, det tänker jag att jag har gjort. Men framförallt så är det ju en insikt är ju att det är alltså man måste tänka på att det kan bli mer utmanande än vad man kanske tror när man är hemma i sin vardag. Alltså man behöver som förbereda sig på, speciellt när barn är med, att man har tänkt igenom i flera led för att man hamnar ju långt bort ifrån civilisationen på något sätt, och det är som du säger, det kan ju ta lång tid att ta sig om man behöver hjälp med någonting att ta sig tillbaka. Och det så är ju även efter Kungsleden, tänker jag, att det hände saker. Ja, men när vi var ute och gick nu i somras så var det ju, det var en grupp som var tvungna att liksom ringa efter helikopter och bli hämtade. Och det är ju inte säkert, precis som du sa Micke, så är det inte säkert att de kan komma samma sekund som man behöver hjälpen. För att det kanske är väder eller vad det nu är för någonting. Så att det är ju liksom, det kan ju vara ganska tuffa förutsättningar, tänker jag. Så har du då, Anna, hamnat i någon situation där du har känt när du har varit ute och vandrat att oj, nu har jag tagit mig lite vatten över huvudet här? Ja, inte på det sättet att det har varit liksom något extremt, men jag har ju varit i många situationer som har blivit mer eller mindre knas. Alltså det har gått fel eller det har fått gått mycket längre till exempel än vad som var tänkt. Alltså det är ganska stor skillnad att gå 3 mil än att gå 2 mil en dag när man har barn med sig exempelvis. När vi var uppe på Kebnekaise så hade jag jag insåg ganska snabbt att jag hade för lite vatten med mig, och det var ju tufft. Alltså att bara att veta om det, att det kommer inte liksom att räcka hela vägen. Det var ju utmanande. Så det är väl, man lär sig ju saker hela tiden, men ingenting som har varit liksom riktigt krisartat, det kan jag inte säga. Men jag tycker att det går snabbt. Alltså att det är snabba förändringar och att man får liksom tänka på det. Men hur... Ja, alltså, det är egentligen fundering till er båda. I en sån situation där man märker, för vatten är ju livsviktigt. Alltså det förstår ju till och med jag som dricker mest vatten ur kranen, att hur viktigt det är. Men när man märker att oj, jag har nog inte liksom med mig riktigt tillräckligt av det här, eller jag var inte riktigt förberedd på det här. Hur håller man borta de där mentala spökena som kan dyka upp? För det är ju som ni säger, det är ju ganska ensamt uppe på en fjälltopp. Är det jag vem är som ska svara? Varsågod. Alltså, nej, men nu tar du, Anna. Ja, men just i den situationen som jag var i, så visste jag ju ungefär hur många timmar jag hade på mig upp och ner. Så att, jag kunde ju tänka ut att det skulle gå bra. Liksom. Och jag kunde tänka ut att det var viktigare att mitt barn fick vatten än jag själv. Så att, det gick ju bra, men jag var ganska törstig när vi kom tillbaka till där det fanns vatten igen. Ja. Det där är ju verkligen en situation som skulle kunna stressa många. Alltså att kasta på ett stressmoment i en situation där jag redan är i behov av saker kan ju verkligen vara någonting som gör det inte mer gynnsamt, verkligen. Och nu har vi ju turen i våran svenska fjällvärld att vi kan ju nästan dricka vilket vatten som helst vi kommer till. Och den kan man väl skicka med. Jag brukar prata med mina deltagare om att så länge vattnet rör på sig, luktar bra och sen då att man kan smaka lite på det, så kan vi ju nästan alltid dricka vattnet. Och det där är ju speciellt. Jag mötte en gång en vandrare som gick mellan Abisko till Kebnekaise, skulle han. Han hade med sig i ett mer eller mindre ut som ett skosnöre runt halsen ner till en 5-liters dunk i varje ände som han då bar vatten, för att han visste inte att vi kan dricka liksom vårat. Och så kommer en annan med en 1-liters flaska mer eller mindre om kåsa och dricker ur varje bäck. Och det är klart att återigen då, så är man inte van det, så är det ju lite ovanligt. Så är det ju. Vi är ju verkligen ett land med lyxen av att kunna ha mycket vatten runt omkring oss. Ja, det är verkligen fantastiskt. Svarar du på din fråga, Ingeberg? Ja, jättebra, jättebra. Och jag tänker det, ni som lyssnar inser ju kanske att vi tre här, att det är två som är lite mer seniora i de här sammanhangen och en som är extremt senior. Och sen finns lilla jag som inte har varit upp och rört mig i fjällvärlden. Och om jag nu skulle få lust att börja fjällvandra, att jag skulle ha lust att ta mig ut på någon tur, har du några bra tips för nybörjare som mig? Ja, jag antar att du vill att jag ska börja den här gången. Ja, nu är det det. Nu är det du, Micke. Härligt. Och ja, men just fjällvärlden då.
Vad vill jag börja med då? Det handlar nog kanske också lite grann om vad man vill och vad man... Jag vurmar ju väldigt mycket för Vindelfjällen, som är en fantastiskt vacker natur, som är en av liksom Europas största skyddade naturområden, som har massa olika typer av miljöer som jag då tilltalas mycket av. Jag nämnde ju förut att man kan gå hemma av en Ammarnäs. Den har väl Anna till och med gått, om jag minns det rätt. Det stämmer. Ja, du ser. Jättefin vandring, det ju... håller jag med om. Vad sa du, Anna? Förlåt. Ja, det är en fantastisk vandring. Ja, jag håller med. Ja, precis. Jo, men den är väldigt vacker. Och sen finns det stugor längs med hela vägen. Och, den är ju dessutom också väldigt väl markerad. Det är inte speciellt svår navigation och inte alldeles så mycket höjdkurvor som man ska ta. Så den är ju en sån som det är ganska vanligt att många börjar med. Den tillsammans då med Jämtlandstriangeln, alltså åka tåg till Åre och sen en liten bit förbi bort in i Jämtlandsfjällen. Det är ju sån där plats som också många liksom, ska vi kalla det, har som en ingång till fjällvandring. Mm. Nu har det blivit lite speciellt där med att de har dragit ner lite fjällbäddar eller lite gästnätter i fjällstugorna och sådär. Men det går ju fortfarande att komma dit och uppleva den naturen. Den är också väldigt vacker. Lättillgänglig. Framförallt lättillgänglig. Och det är väl lite grann det man vill. Skulle jag skicka dig Ingeberg på en liten sväng, ja, då vill jag ju att du ska vara nära någon typ av fyra uppvärmda väggar och annat folk. Ja, det skulle jag tycka kännas tryggt. Ja, men du har ju varit inne på det, och ni var ju inne på det här med karta och kompass till exempel. Och vad skulle du tipsa mig om att packa om jag inte vill lägga en förmögenhet på att liksom köpa nya prylar? Vad är det absolut mest nödvändiga att stoppa ner i min ryggsäck? Här finns det ju... Man skulle ju kunna göra det här jättekostsamt och våldsamt avancerat. För idag finns det ju teknik och membran och viktklasser och sådär. Och jag brukar verkligen uppmuntra mina att liksom hitta det som funkar för en själv, men fokusera på några viktiga saker. Och det ena är då kängor, alltså eller väldigt kraftiga skor. Men någonting som man går i som ger dig stabilitet och inte skavsår. Det är väl det första. Alltså du ska ha en bekväm och praktisk sko att gå i. Gärna en som håller dig torr. Tillsammans med en skön ryggsäck. Det gör också att det här blir mycket trevligare än att gå med någonting som skaver eller gnekar eller belastar dig fel och skapar dig obehag på andra sätt. Och sen det tredje, ett ordentligt skal. Alltså vi pratar regnjacka eller regnbyxa, poncho, paraply, vad man nu väljer att använda. Men någonting som ser till att man inte blir blöt. Det är de tre. Så här, skulle jag välja någonting Ingeberg som jag vill att du ska satsa på, då är det de tre. Sen vill jag ju naturligtvis mycket andra saker. Och du ska bo trevligt på något skönt liggunderlag eller någon mysig sovsäck och sådär. Men har man de tre, då kan man se till att göra det riktigt trevligt för majoriteten av människor. Är det några säkerhetsföreskrifter du tycker att han liksom behöver veta om innan han går, Ingeberg? Är det något som är viktigt att liksom känna till i före? Jag är ju en sån där som gärna, alltså min mentala bild blir att ska jag ut och vandra så är ju min första, det är ju en topptur upp på Kebnekaise, annars kan du flytta. Så roligt att vi som känner dig Ingeberg, vi tänker kanske lite mindre av sådana aktiviteter här i början. Men absolut. Ja, men vilka för liksom säkerhetsföreskrifter? Ja, men Ingeberg vill jag absolut ska skriva ett färdmeddelande. Jag vill att han ska ha liksom en... Han kommer ju, jag vet, känner ju honom som lite prylgalen. Han kommer ju säkert ha med sig något satellitaktigt, någon GPS eller någonting liknande. Men kommer hända mer än så? Ja, men jag tänker att för honom är det nog ganska viktigt att lägga etapper som är rimliga. För det är vanligt att man gör också, att man vill för mycket eller man överskattar sin förmåga och lägger etapper som kan vara kanske alldeles för lång eller för mycket höjdmeter, och tillsammans då med att man har packat för tungt. Det brukar ju vara så att det kan ju vara skillnaden mellan att ha en trevlig vistelse till att den är mer eller mindre ohållbar. Måste avbryta för att man tycker att man liksom uppskattar inte det här. Vanligt är ju till exempel att man ser folk som har packat alldeles för mycket i sin ryggsäck, alltså alldeles för tungt, och sen så kommer fram och så har man som nästan som belastningsskador liksom på axlar och nacke. Inte helt ovanligt att man dag ett eller dag två har liksom lite
känns som nästan nackspärr. Och det brukar vara ett tecken på att då har vi belastat axlar för mycket. Vi är inte riktigt vana, vi har burit för tungt. Då behöver man liksom lasta vanligt lite grann. Så att det skulle jag väl skicka med dig på raka arm, Ingeberg. Det är väldigt bra, det är väldigt bra skulle jag säga i det där sammanhanget att testa gå i skorna innan man går ut på fjället. Du som nu kommer att köpa de finaste kängorna, att liksom ha gått runt i dem lite grann innan man ger sig ut. Ja, och sen tyckte jag han, Micke sa en jätteviktig sak där, att också se till att andra vet att man är ute och går. Mm. Så att man inte bara ger sig ut utan att tala om det för folk. Mm. Men om man då, vi har inte jättemycket tid kvar nu, men ändå skulle jag vilja gå in i det här med om man nu hamnar i en nödsituation. Att det faktiskt händer någonting, man skadar sig eller det blir riktigt dåligt väder, det går inte att se, man vet inte vad man är eller vad det nu är för någon typ av nöd. Men vad gör man då? Alltså vad är det viktigaste att tänka på, Micke? Ja, inte Ingeberg var det här frågan till. Nej, då tar jag den här också då. Det är också en stort, alltså det är klart att det kan hända mycket där ute och vi är ju människor och det finns ju mycket som kan hända helt enkelt. Jag hade någon gång någon deltagare som sa att jag skulle, som projektarbete ska vi skriva en bok med alla saker som kan hända och åtgärder för detta. Det är ju liksom, men det är ingenting som man kommer slutföra, för det är så mycket som ska i så fall skrivas. Spontant så kan man väl säga att det är väl klart att det är bra att ha en sjukvårdskurs med sig. Det är det ju alltid. Jag återigen hamnar tillbaks till det här med utbildning. Det är klart att har vi då den kunskapen som krävs för att hantera det här på plats, då kanske det gör att vi slipper skicka en helikopter eller fjällräddare ut i skog och mark. Och det är väl naturligtvis att föredra. Men händer det då? Ja, vad som nu ska hända. Men vanligt, jag menar, vad brukar hända? Skoskav är ju väldigt vanligt. Alltså man överbelastar knän, höfter, liksom ryggslut och annat. Lite nackspärr, men också skärskador och annat. Det är ju majoriteten av de tillbud som sker är ju liksom av enklare slag som man då ofta kan hantera själv. Och skulle vi kunna linda en fot, lägga den i högläge en stund och sen kunna fortsätta dagen efter, så är det naturligtvis önskvärt. För att det är också så att den som skadar sig vill ju oftast inte avbryta. Alltså den är ju här för att den vill vara här. Och att då kunna liksom åtgärda det här och få den här personen att gå i mål, det brukar ofta uppskattas otroligt. Och som fjällledare så är det ju en vinst att kunna få någon från A till B på ett nöjesamt sätt. Liksom. Men annars är det ju, ja då blir det ju att skulle vi till exempel drabbas av väldigt hårt väder. Många pratar ju om det här med fjällväder och att det går fort, vilket det gör. Av olika anledningar, men det är ju för att det finns en geografisk struktur, alltså berg, dalar och vattendrag som gör att det här kan spela roll och det blir inte alltid på det sättet som en väderprognos kan liksom förutsäga för att det blir för komplicerat. Men också för att man kanske går på sidan av ett berg och kan bara se vädret åt ett håll och vet inte vad som kommer från den andra sidan. Så det, ibland är det lite svårt att säga vad det är som sätter en individ i en situation med fjällväder. Men händer det någonting, ja då handlar det om att ta sig till skydd. Skydd kan ju vara tält. Och vi pratar ofta på vår utbildning som att tältet är våran borg. Så länge vi har ett kvalitativt tält som vi vet håller tillsammans med en varm sovsäck, då är det nästan aldrig någon fara. För att skulle oavsett väder dra in så kan vi alltid liksom finna skydd och trygghet. Och det är bara veta det, att jag har med mig min borg i ryggsäcken och kan komma liksom till en, vad ska vi kalla det, en trygg plats både mentalt och fysiskt, så är det otroligt värdefullt. Men sen finns det ju en hel del sådana stugor. Både länsstyrelsen har ju, STF har ju nödskyddsstugor av olika slag. Så att ha koll på kartan och hela tiden veta var det närmsta, har vi gått förbi den, är det närmare att gå framåt eller vända och så vidare. Så att ha lite koll. Men ska man tänka då, för du pratar om de här i fjällstugorna och olika typer av skydd som finns, men det finns ju, finns det inte risk att det blir en falsk trygghet att man inte har med sig det här tältet för att det finns ställen att sova på längs vägen och så kanske man hamnar i kris någonstans däremellan och inte har det där skyddet? Hur ska man tänka om det?
Ja, men och du, det är ju jättebra på det, Anna. Det kan absolut vara en falsk trygghet. Fördelen då kan väl vara istället att jag slipper släpa på liggunderlag, sovsäck och tält. Jag har en lättare packning, jag är mer rörlig. Ja, det kan det finnas en fördel i, det, så är det ju. Men det blir på något sätt att jag måste hela tiden ta mig till en plats. Ja, jag kan ju inte vart som helst bara välja att tycka att det är bra, utan jag måste ju ta mig till en plats. Kan ju också vara så att tänka att vi är många som är ute och går och vi kommer fram och helt plötsligt får inte alla plats. Det kan ju också vara en realitet. Så det är inte, det är inget, ska man säga så, men inget av det vi har pratat om här hittills är ju liksom någon sanning, utan det handlar ju om att bygga upp sig en verktygslåda och se vad är det jag behöver använda just nu, vilket verktyg, vilken metod är det som kommer att hjälpa mig i den här situationen, och liksom ha den där lite granna fingershoppkänslan och se det är det här som vi behöver satsa på just nu. Ja, men i slutändan är det väl att börja i någon slags respekt för det som ska göras. Att liksom ha kanske en inställning som är att det kan hända saker när man är ute och att man behöver tänka igenom det. För det där är ju också, ja, men du var inne på det här att kunna linda en fot och stanna upp och liksom, försöka ta hand om sig själv eller liksom vårda sig själv. Ja, det innebär ju, ska man göra det måste man ju till exempel ha tänkt igenom så att man har lite mat med sig. Så att man inte är bunden till en plats för att få i sig något. Det är ju liksom nästa sak. Så det är många grejer som hänger ihop på något sätt i det där kan vara viktigt att tänka på. Men jag lyssnade förresten på, det var någon fjällräddare som var intervjuad på nyheterna här, måste jag vara någon vecka sedan eller två. Han tyckte inte att vädret förändrades snabbt i fjällen. Han sa att alla säger det, men jag håller inte riktigt med. Så jag tänker att det, när han sa det så tänkte jag, det är väl också kanske det där med vanan och se blicken, se liksom vad det är som är på väg att hända och så, som man kan träna upp när man är ute. Det tänker jag att du också har gjort, Micke, fått den möjligheten att kunna känna och se vad som är på väg att hända. Då har man också bättre förutsättningar när det händer någonting. Men du, jag har en avslutande fråga till dig, och det är, vad är det bästa med det här jobbet du har? Härligt. Det är ju en fantastisk fråga. Jag vet nästan inte vart jag ska börja liksom i den. Jag känner mig otroligt lyckligt lottad att få vara på en sån här position. Det här är ju liksom, jag får ju hålla på med min fritid och min hobby. Jag får ju hänga med människor som är otroligt målmedvetna och vill saker och bara vill lära sig saker. Och vi får göra det i en miljö som är utmanande och allt som oftast alldeles fantastiskt. Liksom. Så jag är ju, jag känner nästan så här, jag skulle kunna skriva en liten lista på alla saker som är bra. Men det är, för mig är det nog egentligen dem, att få liksom vara med människor som vill vara här, som vill lära sig, utvecklas. Men sen bara att jobba på skolan i sig, jag gillar att vi har tillitsbaserat styre. Jag får ju, det är ju ett jobb som har väldigt mycket frihet under ansvar. Min svärmor brukar alltid fråga när jag ska ut så här, är det i jobb eller är det fritid nu? Och allt som ofta så är jag lite svårt att riktigt svara på vart den gränsen går. Så att ett fritt jobb med mina favoritintressen och med människor som jag får vara i relation med. Ja, det är liksom det bästa med det här jobbet. Ja, härligt mycket. Ja, jag blir ju jättesugen på att ge mig ut och vandra. Ja, det var det jag skulle fråga. Blev du inspirerad? Ja, men det blev jag. Men jag inser ju mina begränsningar med den ovana jag har. Så att om jag ger mig ut, då pratar jag med dig, Micke. Och så anlitar jag dig som fjällledare, känns det som. Härligt. Jag väntar på det samtalet, Ingeberg. Jag ska förbereda mig väl. Ja, men hörni, då ska vi avrunda och tacka alla våra lyssnare, och jättetack till dig, Micke, som har gett goda råd och inspiration till framtida stordåd. Ha en fortsatt fin dag. Tack! Tack, tack! Tack och hej!